Hej hej och välkomna till min kanal. Jag tänkte göra klipp idag, men det blir så där hela tiden att bilden fryser. Ni ser, jag är inte där. Så gick jag in på Comhems störnings eller driftstörnings tjupflöjt och såg att det ska vara störning ända fram till den 23 tydligen. Så då hoppas jag verkligen att de fixar det. Så ber om ursäkt. Jag trodde verkligen att det skulle vara fixat till idag. Men tumma jättegärna upp. Lämna jättegärna en kommentar. Och ni som inte prenumererar, prenumerera jättegärna. Skulle jag bli jätteglad. Och fortsätt titta på mina gamla klipp. Så förhoppningsvis så kommer det till nästa vecka. Jag ska försöka den här veckan och se om jag kan få till det någonting. Så glöm inte att tumma upp, lämna gärna en kommentar och ha det bra så länge, så hörs vi. Hej då!